Jag kan få in mig idag. Ja. Det är inte alla som går. Det här är Kajke William Fontänen som finns där vid hippodromen där i inte långt ifrån. Varför det heter Kajke William Fontänen? Det var för att det var den tyske kejsaren under första världskriget som skänkte till den sista sultanen och hamnade Ahmed den tredje på grund av att de var bundsförvanter. Under, precis som Italien och Tyskland under andra världskriget. Mm. Jag har en fontän som finns här i Topkapit. Och man ser det också speciellt. Och här nere här har du soldatstatyn.